Det här var nog det mest händelserika kapitlet i hela spelet, tror jag. Japp. Det där är inte Diablen, det är ännu en boss. Jag gillar seriöst den här akten. Boss på boss på boss på boss. Och loot på loot på loot, det kan inte bli bättre. Is och hand, så ser vi så. Lite mycket gubbar. Mycket gubbar. Jag vill alltid PP-trinket när jag sitter så där. Går inte det. Isar han så, han isar. Jaha, det är Israel igen.